Sista nu. 10. Bra, nu kör vi. Nu kör vi. Fortsätter den. Ja, jag börjar om. Ja. Bra. Kom igen. 2. 3. 4. Sista nu, kom igen. Grymt. Kom igen. Bra. Kom igen nu. Bra, Leo! Nästa! 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Bra! 7. Kom igen. Bra David. 8. 9. En till. Sista, kom igen. Kom igen nu. Upp, upp, hoppa. Bra. 5 stycken, kom igen. Kör nu, kom igen. Tänk på ryggen. Lyft benen. 2. 3. Det är hans tur är kvar. 4. 5. Kom igen nu. 10 nu. Kom igen nu, 10 kvar bara. Kör vi hårt. Kom igen. Bra. 4. Var det 4? Ja, 3. 3. 4 då. Bra. Kom igen nu. Kom igen. David, kom igen! Kör nu då. Kom igen. Skitbra David, kom igen. Jobba in i sista, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. 2 kvar. Kör nu, kom igen. Kom igen. Sista. Sista, kom igen nu. Grymt. 5:31,7. Mår du bra David? Nästa!